Ja, nu skulle man ju sitta på kontoret och jag känner att jag får lite sådär utredningsabstinens. Eller hur känner du, Jesper? Ja, det är ju datorn och telefonen, men jag saknar ju det verkligen. Visst. Det är lite jobbigt att ha det så här lugnt på något sätt. Känns det? Gå ut och leka den.